Ska vi spela en lite sellout då? Ludde, det är det enda du säger i dina videos. Nu ska vi spela lite sellout. Man bara, Ludde, det är inte kul längre. Vi vet att du är en sellout. Du försöker liksom skämta bort det. Men vi alla vet att du innerst inne är en sellout. Yo. Lider ring på tuben, vad är det jag ser? Betting videos, det kommer bara mer, yo. I got brides in Atlanta. Nej men Ludde, du vet jag älskar dig brorsan. Du och jag, vi är bröder. Du vet vi är lika på alla sätt och vis. Det har vi snackat om Ludde, vi har ju pratat om det. Ja, det har blivit dags för lite surf. Jag tänkte surfa idag. Nej vad fan, smurfa. Alltså jag säger när jag ska surfa, då säger jag smurfa. Och när jag ska smurfa, då säger jag surfa. Jag vet inte fan, jag säger fel på det hela jävla tiden. Ni har sett det och hört det i mina streams säkert. Det här är en klassisk dag när Samuel V2 öppnar sitt CSGO och ser att han har noll vänner online på Steam. För jag har inga vänner. Det här är mitt liv i ett nötskal. Alltså, vad fan ska jag göra liksom? Jag kan aktivera Prime här. Fy fan vad jobbigt. Jag orkar fan inte. Det är roligare att ha utan Prime. För då kan man säga komma med fuskare och möta fuskare. Kan man komma med någon som fuskar, då kan man säga få boost. Det är asnice. Det kan man ju spela. Men CSGO, om ni ser det här Steam, kan ni lägga till lite fler banor? För jag tycker det är så jävla tråkigt. Det är dött. Mirage är asrolig. Cash är rätt rolig också. Och sen alla andra banor suger kuk. Så jag vet inte vad jag ska spela. Liksom, vi måste, alltså Kobbel, vem fan lirar den banan? Det är bara science gillar den. Liksom Dust 1, är det någon som spelar den? Liksom, vad fan är det? Det är wait time på 3:24 liksom. Vad fan, man hinner ju somna liksom. Nya Inferno söker balla också. Tillbaks med gamla för fan. Snälla, ta tillbaks gamla Inferno. Det här är sämst. Alltså jag säger bara vad jag tycker. Och jag tycker så här. All right, nu kör vi 10 av 10. Let's go. What the fuck is me? Nu ringer det på mobilen. David Emt. David, om du ser den här videon, jag kan inte svara dig just nu för jag spelar in en video. Det är därför jag inte svarar på dig, David. Jag älskar dig, men jag kan inte svara. Förlåt. Hello guys. Hello. Ja, jag pushar med boys. Bi. Woo! Kom igen nu, Soka. Är det här car? Jag tror det är lådor här. Okej, okay, so where are you guys from? Oh, that country. I like it. Ukraine and the other guys were Russia. That's a very nice country. Green, where are you from? And blue. De hatar mig. De kommer aldrig svara. Long. Inte lång. Ja, men ni får absolut inte glömma att kommentera att jag är duktig på CSGO. För folk säger att jag är dålig på det spelet ibland. Man får ju en tår eller två. Så skriv att jag är bra nu. Så får ni gärna tumma upp det klippet också. Prenumerera om ni är nya. Gör det. Vi ska ha 100k om 10 dagar. Annars slutar jag med YouTube. I'm a motherfucking beast! Okej, men jag vet inte. Ska vi trolla det här gamet eller vad ska vi göra? Jag vet inte. Vad fan håller vi på med? Guys, can you talk? Hello. We need to communicate. How old are you guys? Sorry, but my English is very... Yeah, me too. How old are you? 13. What? 13. Oh, 13. 12. Are you allowed to play CSGO when you are that age, you know? I'm playing CSGO 3 years. What? Where are you from? I'm not from Sweden. Can you say a yo? I don't understand. Why you not freedom? What? You freedom? Snackar någon? Hör det. You know what joke is? Like a joke you can laugh to. Want meat? Cannot. No. Meat? No. Purple. What? Can you say a joke? Tell me a joke. You know what a joke is? Tell me a joke. The tunnel. Is that a joke? Wait for a joke. Okay. Wait for a joke. Every round we win, I put on some music, okay? Okay. Music is nice. Yes. Vinn rundan! Nice! Oh, your rank. What your rank? What me rank? Yeah, my rank is silver light. What are your rank? Nice. What? I'm Gold Nova 3. No? For real? Yes, really? I'm Wasmaster Guardian first. Then it's rank up for me, maybe. For me. It's long. Where?
Long, long. Long, long, long. I'm good after noob. Wait, don't push. Wait, you're good after. Are you god or what did you say? Don't push them. Okay. It's nice. Nice job. Nice. Nice. Don't push the push head. Han bara, nice, nice. Okay, can you tell me a joke now? Okay, wait. I'm googling. Yes, yes, yes. Han står AFK och googlar ett skämt, alltså. Alltså. Wait. Jag dör. Lite lugnt. Vad fan är det för smoke? Platform. Nice. Lol. You got the joke now? Yes, wait. Ja, okej. Alltså jag är så jävla taggad på det här skämtet. Han står AFK och fucking letar upp ett skämt. Long. Alltså vi nollar ju dem, what the fuck? What the fuck, dude? I can teach you some Swedish, okej? Okay? Okej. Säg, hej, jag gillar kuk. Hej, jag ler a kuk. Hej, jag gillar kuk. Go teach you Ukraine. Go teach you Ukraine language. Can you teach me some Russia? Мороженое. It doesn't mean ice cream. I'm here. Sorry. Ice cream. Ah, okay, ice cream. Varför sa det? Varför just glass, alltså? Purple, I'm waiting for the yolk, you know? I can't... I've been waiting for like 10 minutes now. Yellow, you don't listen yolk because Illuminati have very bad internet. You have very bad internet. Did you be tell me a joke? No, you need to tell me a joke. I can't. Yeah, okay, nice. Sorry, I don't know anything joke on English. My English very bad. Okay, but can you tell me a joke on Russia? I understand a little bit. Как дела? Колобок уписался и повесился. Was that a joke? It was a joke. Love you, my girlfriend. Vad säger han? Say this. This is a Swedish thing, okay? Ludde är en sellout. Ludde är en sellout. Nice! Say it again. Ludde är en sellout. Ludde är en sellout. Nej. Nej, just to say, you don't have... Yeah. Falken är en sellout. Falken är en sellout. Nice. Thank you. Просто. Falken and Luddis, two Swedish sellout YouTubers. Jag drar tomaten. Fan, sköt han på det. Listen now, this is my joke on Swedish. Det var en gång två tomater som gick över vägen. Den ena tomaten blev överkörd. Då sa den andra tomaten, kom nu ketchup, så går vi. What are you doing, man? My god! You're jumping, so weak. I'm in why should we go A? We can go B instead, guys. You parent of V2? Kill him, Blade! Come on, kill! Om man vinner ska jag bara dra på musik. Nice! Fuck the system! I'm on three-back, I can't hear a shit, man. Yo, 1-2, 1-2. Yo, hey! I can't stop loving. Get wasted at parties from 9 to 7 in the morning. Only for hardstyles, only for hardstyles, baby. Kom igen, shoutout till alla som vill spela med i gamet, let's go! Den låter betyder mycket för mig. Jag bara tillägna en kärlek till alla som kollar på videon. Ni betyder mycket för mig. Kärlek. You don't know how lovely you are. I had to find you. Tell you I need you. And take me back to the start.
Nu kommer de bli glada, nu kommer de bli glada. It's your song, man. Duckling, duckling, duckling. Having fun, drinking vodka. So let's song sinka linka. Malinka, Maja. Okej, guys, let's win. De måste ha mutat mig. Jag tror de har mutat mig. Guys, have you muted me? Alla har mutat mig i det här laget. Jag vill bara sprida lite glädje. Vem fuck är du? Good game, guys. Good game, good game. Woo! I ranked up, guys. I ranked up. Guys, en sak och folk, det var allt för den här videon. Hoppas ni gillade den. Om ni gjorde det, glöm inte att lämna en like på den här videon och prenumerera på kanalen om ni är nya, så får ni riktigt, riktigt fina videos i framtiden också. Och glöm inte att följa min Instagram, SampeV2. Jag är väldigt nära 20 000 följare nu, så hjälp mig till 20k. Gör det bara, det vore jävligt, jävligt nice. Ni vet vad ni ska göra, in och likea, kommentera varenda jävla bild ni hittar på min Instagram, så är ni en riktig jävla legend. Lägge, förlåt. Tack för att ni kollat, ha det bra, hej. Bickan glider ut.